I said, here we go again. Yes, sir. Oj. Får jag göra det här då? Utsätta det What the då. hell? Åh, nej. Ja. Hejta för att jag är så... Okej, antinoxation. Sätta det här som... No! Nej, inte det! Jag vet inte. Jag har alltid haft det sushi Jasper. Jag har alltid haft det sushi runt om. Yes, sir. Så att man så... Hvis Smooth knows best, I Yes! just it, så är det genialt. Okej. Okej, Kusidagi... Toppen kamikaze på innersta. Kamikaze. Awesome, det vill säga. Aj! Det var chilier. Det är inte räcka Gordon. Don't mind this tall tower of worms. Chuck Norris. Cool kid from Africa. No! Tack, Oskar. Okej, Esbjörn, inte gärna gav jag ta på en annan plan. Okej? Yeah, go for nice nu. Ge mig något svärtigt. Hej då, stryk. Okej. Du är min. Danskare! Hej, Simon. Ha? Ja, no. No! Jag tar ju det. Good replay. Awesome! Och ett hjärtas. So det worth it. Kör man. Det är visst en coin att den har mist lockar där så jag mist allt liv. Och det är det. Oh, Brony! Brony! Ja, Mr. Bombastic och Random. Wow. Ja, sen skott ut som är lev. Ja! Du kommer upp om! Jag visste att det var så gott att stanta. Uh-oh. No! Mr. Bombastic! Okej, Andreas. Okej. No, Mr. Bombastic. You där. Nej! Jag missade lime. Dodja. Lucky. Nu kommer det bomb. Det är så gott. Ah. Let's see. No. I love a fresh knock. Okej. Eller? Ah, Men fruga snap. då? Du fick en eller? Ja, och du har ju det, ja. Yeah. But of course. I said the Chuck Norris! No! Ja, det bestämmer Andreas. Du eller kan du? Ja. Jo, Okej. man tror sig efter hvis man inte kan stå S. efter. Jag helt man inte kunde göra det. Men, och för mig. Det ska du. Ja, det kan man inte. Eller, man tror inte space då tror du enter istället för. Okay. Thank you. I did not know that. Så det är så spamma i space där bara. Oh wait, enter. Vi är inte för brösta, vet? Jag snackar väl om? Ja, mulder. No! Mother knows best, man. Jag bench för att skäck för. Special delivery. Vet du jag kan skägg? Hej, jag har en plan. Gonna take me, lad, do take me, cool kid of Africa. No! Nej, cool kid of Africa. Ja. Take a lot to get me away from you. Nej, jag tappade. Ja. Här får Simon. Random guy. Yeehaw! Gott görs, random guy. Vad tror jag? Random guy tror jag. Så, jag tog bara switcha en möjlighet efter det. Hvis jag överlevde till nästa för. Bra. Nej.
Away from you. Andreas. Nej! Oh, hey! Karma is a bitch. Hello, Yeah. Chuck Norris! Not so Chuck Norris anymore, huh? Ja, dansare. Lucky. Ja, färdig. Ja, Brickvinton Asper, Brickvinton. No. Jeg er klar for tattooing. Boom! Who knows best now? What? No. Nice. Mother knows best how to drown. Special delivery. Du säger, du bara sitter och tänker efter det. Nej! Nej, someone! Don't do this, you have a family! You have a family! Okay. It's just show me. Ja, okej. Då skulle jag veta något i att nå. No. Simon, you're friendly. Jag har alltid känt Fred lite, han känner på detta. Yeah. What? I'm gonna hit! Tack för Andreas, nu kan du komma om man efter mig. Yep. Alltså, en varning på dig. Ja, liksom. Jag was håller a inte kvar warning en shot, trätiden med mister. Andreas. Så du släpper om man. Please, jag vill så chatter så. Okej. Jag har inte luftfincher när det gäller den här kvar. Okej. Missed. Let's go. War. Vad är det War? Tack så mycket. Fan, War är badass? Nej? Jag vet inte. Han är inte badass, han är en kopia av Artist. What? What? Okej, han är kind of badass. Holy shit! Okej, han är faktiskt inte badass. Freaking feeling of it. Så vad ska jag stå? In doubt, dig a hold. I don't get it. Nu kommer det vapen. Nej! Nu kommer det vapen. Espen, det är du var nu är alla för. Ja, Nej, kan sådär. vi chatta bra? Men fuck ass nefra! Hejta, vi blev dott ur bara. Ouch. War, Drepp mig war, typ. more like death. I see what you did there. Let's go. Nej, nej. Let's see. Cause now Det är Sverige bara summa för vinna och skut. Jag nöjer, men det kan gå passa att vi rakt ner där för att inkludera med bara spel. Holy shit, jag kan kasta. And that is how you do it. Ja, bad. Jag sa att danska rätt i. Jag är svenska, jag vet inte hur många är långt. Jag är äste dansk innan Jag har ju så russiska accenter, nu är det alltid släkt, nu är jag kamikaze. Ja, jag är Alltså, jag har svensk, det står här. Och... Nej. Du heter svensk. Det är det awesome. Nu kommer det vapen. Ja, nej. Simon! What? Ja, gå ett nu just. Varning. Du är wall. What? Jag ska kolla dina mint här. Some shit like that. Quita din... Hopp. Hopp! Fucking haser du ser där. Kvilla vet att du danska här. Jag vet inte. Jag hörs där. Ah, yeah, gott jag tog in. Det var förfärligt. Ja, så var förfärligt. Vad runt du rör. Jag ska köra den chocken eller essay.
Men jeg vet ikke hva det er nye kontrollen til en sånn som døyt gjør. Hej du! Oh, that was easy. That was easy, hæ? Nei? Nej. Jag kan en hatt! I don't get it. Oj! More Jeg like vil ikke gjøre hatt, jeg vil ikke gjøre hatt. more like Okay, Esbern, explosive. you like joining me? Ja, kom med mig. Take up your shoe. So you can pick at your Akkurat! Åh. Unter dem när det är snö. Får du trusch? Woohoo! Yeah. Okay. Ja, han får inte slå. Nintendo Furtrush. Kallt det då. Jag provar det. You just don't understand. You Understand my young fist in your shit. face. No. Nu är det bara efter att pröva. Spain, Afrika har ikke gjort det. Han kan bare genga det pist. Africa dead. Esbern 8. Nej, vad är han? Nei. Ta man, Spain. Ta man. Nej! Du där när raket efter man. 8. Alla vänner. Duh. Yes, sir. That's racist. Ja. Men Att köpa Afrika är rasistiskt, Spain. Du kan inte köpa Afrika. Some grabbar we are, okay. Han flyger ett kant där. Det är precis gone där. Det gräver ett hål. I don't think grabbar go as well. Oh, God! hoppa. Hoppa Gangnam Style. Snack views över det vid att det är... Ganjarje! Jag gör det inte! Ja, fuck Jordan. Nej, det är bara det. Det är inte problem. Nej. Det är för jag flyttade undan, så där är jag alltid för att sätta mig bara inte visar han in. Alltså, Esma miste halta linon i början och så shit. Jag så miste... Kväll. Spain hade alla rasistiskt. No, Esbern, du kanske kommer ihåg managern. Nej. Så du bygger en gär runt till och så. Spain hade alla rasistiskt. Alla så rasistiskt. Tappers Andreas och Nex. Du är ju sånt. Echoes det. List. Special delivery. Spot. Han Esbern är bench. Vi är nöjda sig en utjan vet till du kom in nu. Ja. Och det är natter. Det är inte det så alla. Nej. How could my you? God, ass. Sluta bara vinna det. Jag fucked up names up here. Oh my god, that's fair. Du jinxade själva. Echoes det. Så det är det så alla så tar det. Yeah! Kom ner efter mig. Jag säger att du skulle köra dig på illen innan Andreas. Ja. Alltså hela. Ja, go on. Goa. Freaking efter. Nej. Okej. Oh, well. Jag sa Tell fel, the secret så chat tjata. roll då. Oops, indeed. Kunde inte sagt bättre. Va? Kunde inte ha sagt bättre. Bad. Oops. Oh, my bad. Oh, snap. Nej, det var här alltså. Sis. Nej, du tvattlar. Maar dat is Oi. een tips. Ring in. Tå.
Not so one. It's only one thing to do. Payback time. Ja, vi har satt så in i världen i det. Ja, just det. For you never change sudden death. Yes, sir. Ja. Sudden death, hade det där. Ja, sudden death kommer så är det dig. Sista runda. Nog så tänker jag också där igen. Åh nej. No! In the hole with you. In the hole with you. Åh nej, Andreas. Gå inte komma om man att dräpa med. Baby. Hej så bra. Shit. Let's go. Okej, planen kommer att få honom om man är så kan drunkna där på. Så vinter vad händer vi? Brukar vi inte nästan? Brukar jag inte. Det är så ordentligt awesome. Ah, fuck you. Jag brukar nappa men. Jag ska någon. Alltså, den! Nej! Jag vill inte väga med oss med. Yes, sir. Det vill säga man bränna. Ja, jag vill bara detta nu i vatten. Fatality. Well done, Simon. Thank you. Så man bara väger. Dark side. Titta fick en i past nu. Oh my god. Jag döjer. Esbern, nej. What to do? What Du har gått vänd. to do? Jag får panik, Esbern, okej? Okay? Just. Wait, me no? Hade varit gott, Esbern, så skulle ju man göra det så. Nej! Hej. Hej hej. How are you today? Oh ja, Simon. Simon tror på mig när det men han är inte Jag med. för solo. No! No, Lät Rocco bara vägas. jag får... Yes, sir. Du såg också om Andreas kvar och kunde den största höstan är nu. Han är fullt liv, jag hade lite liv och jag är back vid checkpoint. Men han fick jerk som han klädde tillbaka på boy. Nej! Oh my Ja. god! Jo. Jag vet akkurat. Hello, sir. Hallå! You can do it, Andreas. Vi ser vart kan det bli. I believe in you. Kom igen, vet du, jag håller i handgranat nu, Andreas. Det går tydligt för alla drutjar. Han är faktiskt glad att överleva. Nej, jag tänkte mer på kamikaze. Oh my god, vad är det? Nej. Fuck, Andreas! Ja. Jag ska kanske bara dräpa Axomon och ända ruttna här. Esbern, det tappar sig att dräpa mig. Vill du... Ja. Sorry, Andreas. Nothing But personal. it has to be Nothing first. But it had to end. Can't Esbern, argue with destiny. that wasn't Destiny. That was a stupid choice. You're gonna die now, Esbern. Oh, mamma mig. Mamma mig. Ja, Det är den enaste som är gröver i spannen där. nej. Ja, 300% till 9. Han lade till prick sen. Missed. Yes, sir. Och jag lejer mina brickväspar. Fucking, jag lejer mina... Vad ska jag sticka pengar i brickpad? Jag brukade 0 pengar! Ah! Men jag älskar det. Esbern got så kär. Jag älskar det. I love you. Uh-oh. Jag är Nej. så förbannad! Du
wish I could stab. My protection are awesome. Victory! What's the